Palmemordet, halvvägs med Viktor Gunnarsson. Sveriges statsminister Olof Palme är död. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Hörde de säga att det är Palme som är skjuten? Mordvapnet med säkerhet i en Smith & Wesson, en revolver kaliber .357. Inte ett svar. Det finns inte ett svar. För jag har inget. Polisen söker en man i 35-40-årsåldern med mörkt hår och lång mörk rock. Välkomna till podden Palmemordet som idag görs av Dan Hörning samt mig, Tobias Henriksson, på PRS Media. Det här avsnittet görs i samarbete med Nextory. Nextory är en prenumerationstjänst för ljudböcker och e-böcker. Om ni går till nextory.se/kampanjkod och skriver in koden Palme så får ni 30 dagars gratis Nextory. Och trots annonsörer så är det ni lyssnare som finansierar den största delen av podden. Om ni vill stötta podden och se till att den finns kvar, gå in på patreon.com/palmemordet, alltså patreon.com/palmemordet, och donera en summa som podden får per avsnitt. När vi når $500 per avsnitt så är Dan redo att ta sig an polisspåret, bland annat med hjälp av Erik Engström. Så patreon.com/palmemordet alltså. Om ni tycker att de avsnitt som jag gör är bra och vill uppmuntra till fler, gå gärna in på facebook.com/prsmedia.se och be om mina kontaktuppgifter för att swisha ett bidrag. Dagens avsnitt kommer att sammanfatta vad vi vet om Viktor Gunnarsson så här långt. Det kommer att vara ett diskussionsavsnitt, så det kommer att bli lite mer spekulation än vanligt. Vi hoppas att ni står ut med det. Vi kommer också att beröra de nya uppgifter som Uppdrag granskning kommit fram till när detta spelas in i mars 2018. Idag har jag med mig Tobias. Hej Tobias! Hej Dan! Trevligt att vara här igen. Ja, nu sitter vi fysiskt i samma rum igen och det är främst på grund av Palmevandringen som vi gjorde igår. Det stämmer bara det. Ja, men nu när jag ändå är här i stan så tänkte jag att det var bra att prata lite om podden. Det stämmer det. Så jag tänkte att vi skulle göra ett avsnitt där vi... Ja, vi är ungefär halvvägs i Viktor Gunnarsson-avsnitten. Så vi tittar på det vi har gjort och pratar lite om det och sen om det som kommer i framtiden. Absolut. I ämnet VG. Så är det. Och här finns väl utrymme för vissa spekulationer och egna åsikter, men det får ni ta helt enkelt. Vi försöker hålla oss till de fakta som finns så mycket som möjligt här. Ja, det är planen. Så vi började med att du åkte till Norge och träffade Anders Leopold. Ja, men precis. Och det var ju en mycket intressant person som var väldigt inne på Viktor Gunnarsson som mördare, som den som höll i pistolen helt enkelt. Och har kommit kanske lite kritik mot att det blev lite rörigt och sådär, men ja, Anders Leopold har ju väldigt mycket information i huvudet och i sina pärmar. Och för honom är det ju lätt att hoppa mellan de här olika spåren. Han var ju inne på bland annat Sydafrika, CIA i kombination med VG då. Ja. Och ja, det är väl inte alltid som det blir helt lätt, varken för den som intervjuar eller för den som lyssnar och hänger med där. Men en mycket kunnig kar i alla fall, som sagt, har VG som den som höll i pistolen. Ja. Eller revolven. Anders Leopold har uttryckt det här i ett antal böcker. Svenska trädiska fällas, ja, han sköt Olof Palme, det är ju Bingrens bok, men och sen då jag sköt Olof Palme. Ja, men precis. Och det... den kommer ju använda väldigt mycket som källa i slutet av de här VG-avsnitten för gärningsbeskrivningen och för det som händer när Viktor Gunnarsson dör. Ja, precis. För oavsett vad man tror om Viktor Gunnarsson som mördare eller inte mördare, så är ju de här böckerna en bra källa om man vill veta mer i alla fall. Och Viktor Gunnarsson är ju en oerhört komplex person. Det har vi märkt i alla de här avsnitten. Extremt komplex. Så är det. Vi kan bara köra en snabb sammanfattning då. Han föddes och växte upp nere i Blekinge, i mina hemtrakter. I en kristen familj som ägnar mycket av sin lediga tid åt Missionsförbundet. Ja. Var väl lite av en särling, men jag förstod redan i
i skoltiden. Pratade mycket, skröt mycket. Var väl lite utstött bitvis. Jag vet inte om man kanske tyckte att han gjorde sig lite viktigare än vad han var, helt enkelt. Ja, det blir ju uppenbart när man, speciellt när man lyssnar på vittnesförhören, när folk berättar om Viktor och alla konstiga saker han har för sig. Ja, absolut. Och det är ju det, efter han kom upp till Stockholm så har vi ju ganska bra pejl på honom, men det vi inte har så bra pejl på är ju just hur ungdomen var och tiden fram till han flyttade upp. Och äktenskapet, tycker jag. Äktenskapet, alltså, absolut. Inte helt tydligt. Nej, nej. Och det är ju sånt vi hade velat ta koll på, men tyvärr så har ju hans familj tackat nej till en intervju där ju. Och det är väl förmodligen den vägen man kan gå för att hitta någonting lite mer om hur Viktor Gunnarsson blev den person som han sedan uppvisar i Stockholm. Ja, om någon mot all förmodan skulle haft någon kontakt med Viktor innan han kom till Stockholm, så skulle det vara intressant att höra från er lyssnare. Han skriver själv i sin bok bland annat om mackägare och vänner och liknande som hade åsikter. Och många av dem måste ju fortfarande vara i livet. Så är det någon som har någon mer information om Viktor Gunnarssons år i Blekinge och Karlskrona och hans hemort då, som vi inte behöver nämna, så hör av er till Dan eller mig. Jag skriver ju numera på Palmemordets Facebook-sida också. Så bara lämna ett meddelande där i så fall. Sen gav vi oss på ett narrativ då, det är Viktor Gunnarsson del 1-11 i princip i podden, där då fyra delar i vårt enorma förhör. Precis. Men jag är fortfarande rätt nöjd med att vi la in det så pass tidigt, för att det känns verkligen som att, ja, Viktors attityd i förhöret är högst märklig. Mm, verkligen. Det var som jag sa när vi läste in det här då, eller när vi gestaltade det, att jag aldrig varit med om en person som har så dåligt minne om så mycket på en så viktig dag. Ja, och pratar så mycket. Och pratar så mycket, absolut. Och jag tror inte att någon fick riktigt koll på honom, varken Wingren eller Börje Wingren då, förhörsledaren, eller de här Säpo-killarna som var inne vid något tillfälle och liknande. Det gick liksom inte att få grepp om honom. Nej, och jag tycker det var bra att vi började med det förhöret också istället för det förhöret som var innan, eftersom Viktor ju förnekar allting som han sa. Absolut, absolut. Men det kanske är dags att göra det förhöret från den 8 mars också. Och det är ju inte Börje som håller i det. Men sen fortsatte berättelsen och vi fortsatte ända fram till att KG Svensson har släppt Viktor Gunnarsson, men polisen fortsätter att avlyssna honom och få nya tips. Precis. Och jag kommer att fortsätta narrativet om Viktor då, som leder ända fram till hans död. Men först är det dags att hantera alla förhören. Precis. Ska vi prata lite om pärmarna? Ja, vi kan göra det. Jag kan ju bara ta bakgrunden lite snabbt här. Jag har lagt ut det på Facebook-sidan också, men när jag intervjuade Anders Leopold så bad jag honom ta med lite material för att jag skulle kunna ta ett foto med där han satt med någon pärm eller någonting. Och att vi sen skulle kunna ha det som bild på YouTube eller Facebook-sidan och sådär. Till min oförställda glädje så tog han ju med sig allt material han hade i Norge där han numera har sitt sommarresidens då. Vinterresidenset är på Teneriffa för övrigt. Så att han tog med sig två resväskor fulla med allt som allt 15 pärmar tror jag det var. Och gav oss tillåtelse att använda dessa i podden. Och som ni vet då, så ibland kan det vara svårt att läsa vad det står och sådär. Då får man tänka på, dels är det här materialet är ju runt 30 år gammalt i alla fall. Så att vissa ord, vissa tecken kan ju ha liksom försvunnit med tiden. Men framförallt så är det ju det att jag var ju inte beredd på att jag skulle få ta del av allt det här materialet. Så jag fick helt enkelt fotografera av samtliga dokument med en mobilkamera. Hur lång tid tog det? Bra fråga. Jag vill helst inte tänka på det, men jag satt ju långt upp på nätterna i alla fall. Jag intervjuade Anders Leopold i 2 dagar då, på kanske hade 8 timmars material någonting. Och sen så satt jag ju kvällar och nätter med det här och det, jag vet inte, det går säkert att räkna ut på något sätt, men det tog ju åtskilliga timmar alltså, som jag satt. Så att jag var väl i säng vid 3-4 så sov man till 7-8 någonting kanske. Och sen på igen med intervjuer med 9 då.
Så det var, det blev hektiskt, men det gör ju också att kvaliteten inte alltid är den bästa, men däremot så är materialet i sig så spännande så att vi ändå vill ha med det i podden helt enkelt. Och det har ju en del att göra med ursprungligt materialet också, att Börje Wingren alltså olovligen kopierar det här materialet. Det så att du har inte tagit bild av originalhandlingar utan tagit bild av Leopolds kopior av Wingrens kopior, antar jag. Ja, jag tror till och med det är så att det är Wingrens kopior som Leopold fick ta över när Wingren gick bort. Så att, men visst så är det. Och det har blivit kopierat åtskilliga gånger, misstänker jag. Och som vi har märkt i pärmarna så finns det ju dubbletter och sånt här också av förhör och vittnesmål och allt vad det nu kan vara för någonting. Så att, ja, det är lite stökigt att få en ordning på det där, det måste jag säga. Ja, det märks att pärmarna har samlats ihop under stress. Absolut. Så att ibland är det samma förhör som kommer tillbaka och det finns ingen direkt, det finns ingen kronologisk ordning. Och det finns någon slags övergripande ämne i varje perm, men de är i sin tur väldigt luddiga. Så är det. Vi märkte ju på maratonförhören där som vi höll, eller maratonförhöret, att det var sidor som kunde saknas som låg senare i permen och därmed också senare i bildordning så att säga av det jag har fått refererat av. Och sådär, och likadant var det väl någon häktespromemoria nu för lite sedan där det saknades någon sida, vill jag minnas. Ja, absolut. Så att visst, det är inte helt optimalt, men samtidigt så är det material som få har fått ta del av allmänheten. Och har man fått ta del av det så är det ju genom böckerna som skrivits då, som baseras mycket på de här förhören. Och det tycker jag är väldigt spännande att vi faktiskt får chansen att släppa ut material som folk inte har sett tidigare. Absolut. Jag har tyckt det är väldigt, väldigt utmanande att försöka dela in de här förhören i någon slags begripliga avsnitt. Det var ju någorlunda lätt, Moncheri, okej, alla förhör från Moncheri, biografen Saga, alla förhör från biografen Saga. Men sen har det blivit lite svårare. Så att jag hoppas jag får något sammanhang över avsnitten. Det kanske blir något avsnitt som bara är övriga vittnesförhör. Ja, men det var ju väldigt många som hade saker att säga om Viktor Gunnarsson. Och som du säger, det är inte lätt att sortera in allting. Och det märks ju, som sagt, råmaterialet med att det har ju ibland sorterats ganska översiktligt. Så att, ja, jag förstår att det kan vara svårt att få en riktig ordning på det helt enkelt. Och sen kan man hitta kanske tre förhör med ett vittne. Så tänker man, okej, det här är spännande. Ja, det här kan jag. Men sen helt plötsligt, i en annan pärm finns förhör nummer 4. Som ändrar hela historien en del. Precis, precis. Så vad gör man då? Jag vill göra den där vittneslista-avsnittet bara för att visa lite grann ungefär hur mycket som är kvar. Absolut. Men det finns en del material som inte direkt har med Viktor att göra heller. Som jag måste fundera på hur vi ska presentera framöver. Absolut. Som jag sa innan, Anders Leopold hade ju en förkärlek för CIA och Sydafrika bland annat, och det finns väl lite material där omkring, och det finns en del tidningsurklipp om andra spåret så där också, så att det finns att hämta ur. Och några saker hör ganska tydligt in i Sydafrika eller CIA-spåret, men några är lite luddiga. Till exempel då Ivan von B, som ju dyker upp som Viktors kompis här, men också är en av de stora sakerna i CIA-spåret. Så det får vi se vad vi gör med. Men av de här vittnesmålen och förhören du gått igenom här, är det något du har fastnat för speciellt som liksom har som har väckt uppmärksamheten mer än något annat? Ja, flera stycken tycker jag. De kommer i podden efterhand. Ja, precis. Så att jag vill inte prata för mycket om dem. Nej, precis. Men maratonförhöret var ju ett sånt som verkligen där det slog mig hur mycket han pratar och hur lite han egentligen säger, Viktor Gunnarsson. Ja. Så att, han är en intressant karaktär, det är han. Absolut. Och det känns ju som att det går att betrakta honom som en potentiell ensam gärningsman, men också som en del i någonting större. Absolut, absolut. Och då är ju frågan, vill man ha Viktor Gunnarsson i sin organisation, och vilken roll ger man honom då? Jag fick ju en bra kommentar på det igår under barhänget vid Palmevandringen där, att Viktor Gunnarsson pratar ju så vansinnigt mycket skräp helt enkelt. Så att om han nu skulle råka säga att det var jag som sköt Palme, så hade ju ingen trott honom ändå. Nej. Så att han skapar sig ett alibi genom att vara så pratglad som han är.
Det är en tanke i alla fall. Det är definitivt en tanke. Ja, ja, precis. Men det måste ju säga att när man har tittat igenom det här spåret så finns det ju saker som talar för att Victor Gunnarsson har något ett finger med i spelet. Jag har alltid sett på spåret Victor Gunnarsson som ett tokspår helt enkelt. Ja. Men det finns ju saker som det här berömda mustaschtricket till exempel som Anders Leopold tar upp, att han ska raka av sig mustaschen innan mordet. Lisbeth Palme säger att hon ser en ljus överläpp eller liknande då i förhör, och rocken stämmer bara in. Så det finns ju saker ändå som talar för Victor Gunnarsson. Men sen är det ju hur man värderar det och hur starkt man tycker att de sakerna, hur starka de är de där sakerna egentligen. Men jag kan ju känna att vissa indicier kan ju vara minst lika starka som de mot andra potentiella gärningsmän, det måste jag säga. Ja, det tycker jag har blivit väldigt tydligt för mig att det finns definitivt indicier. Mm. Och jag ska försöka sammanfatta allting i gärningsbeskrivningen. Den kommer väldigt sent i Victor-serien. Men jag tycker det finns en ganska komplett gärningsbeskrivning i alla fall jämfört med många andra spår. Absolut, absolut. Men alltså, du har ju gjort ett antal avsnitt nu ju. Och vi har gjort ett antal avsnitt också om Victor Gunnarsson. Men alltså, vilket är det något avsnitt som har varit svårare att göra? För det är ju en ofantliga mängder information. Det är väldigt många namn och platser och liknande. Är det någonting som du har liksom kört fast på när du jobbat med det här? Det svåra är just att försöka få någon slags sammanhang i ett avsnitt. Och det svåraste var nog det bulgarernas pistolavsnittet. För att det var så att jag måste ha in alla de här bulgarerna och det de säger. Och, ja, men i vilken ordning? Och... Jo, det är ju... Victor Gunnarsson hade ju kontakt med en väldig massa människor. Vilket gör att det blir en väldig massa namn. Och väldig massa kopplingar mellan olika personer. Som ibland kan vara svåra att reda ut och... Ja, jag vet inte hur man ska lösa det på något bra sätt. Man skulle ha haft en relationskarta på något sätt, lägga ut på Facebook eller någonting. Det måste jag fråga dig. Upplevde du att Anders Leopold hade en kopia av adressboken? Ja. Han hade en kopia av Victor Gunnarssons adressbok? Ja, det har han garanterat. Ja. Men den kom inte över? Den tror jag var kvar på Teneriffa. Ja. Det var till och med så att Anders Leopold bodde ju från början i Eringsboda som ligger nere i Blekinge. Varför jag tyckte att han var väldigt passande att ha som gäst så att säga. Sen visade det sig att han hade flyttat upp till Norge, vilket inte var lika passande. Men det... Var i Norge var det någonstans? I Grimstad heter det, nere i södra Norge. Det är en väldigt vacker liten, vad ska man säga, sommaridyll. Vid svenska gränsen eller neråt mot havet? I stort sett så ner, långt ner mot havet du kan komma. Okay. Så att, men som jag förstod det så hade han ju då, för han har jobbat på Kvällsposten nere i Malmö också, så att han har en del grejer i Malmö, en del på Teneriffa, en del i Norge. Och om det var så att adressboken var på ett annat ställe, eller om det var så att det var lite för känsligt, det vet jag faktiskt inte. För vi, enligt uppgift ska det finnas runt 2000 namn i den där restboken. Ja, det stämmer. Det är den siffran jag fick av Anders Leopold också. Och Victor verkar ju bara skrivit ner alla telefonnummer han någonsin har fått tag i. Mm, jo, men precis. Det är lite som någon slags dåtida Facebook. Man har en jäkla massa vänner, men inte så många man har någon riktigt tät kontakt med. Nej, men Victor, eller Anders Leopold kontrollerade en massa andra spår och sådär i adressboken, eller hur? Om folk fanns... Mm. När folk nämns i samband med palmordet så brukar han kontrollera adressboken. Det stämmer bra. Han kollar av, om det dyker upp ett nytt namn så kollar han om de finns i Gunnarssons adressbok. Och det är väl... Det är ju ett bra sätt att utreda så att säga. Samtidigt kan jag tycka att det ger ju en indikation på ett visst tunnelseende. För att då vill han ju koppla, oavsett vilken gärningsman eller potentiell gärningsman det är, så vill han ju koppla det till Gunnarsson via adressboken då. Men... vad jag förstår så har han inte fått napp där. Det är inget av de namnen som har kommit upp senare i utredningen som fanns med i adressboken. Det är bara de kända, det vill säga bulgarerna, Ivan. Precis. Och den berömde Tommy A. Tommy A var med där också, ja. Den, ja. Som kommer kriminell att spela en central roll i flera saker senare. Precis.
Men vad jag förstod så var det alltså ingen, ja, till exempel inga av de här berömda polismännen som vi har pratat om, eller ja, Christer Pettersson eller någon sådana mer kända spår så att säga som förekom i adressboken. Det var roligt om det hade stått så här, Christer A, polisman A. Ja, fantastiskt. Christer i Rotebro. Ja, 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 visst. Det var inte en ensam galning, det var två stycken. Men det fanns kurder i adressboken, men det var fel kurder. Ja, så förstår jag det. Och det var inte PKK. Nej. Medlemmarna. De var inne och sniffade på det i det här långa förhöret också. De frågade om ett antal PKK-medlemmar och liknande. Så att, ja. Ja, just det. Det var de därför på mannen var där överhuvudtaget. Precis. Så de hade väl det spåret, ja, i tankarna i alla fall. Men om man tänker då att man är en organisation, en utländsk underrättelsetjänst till exempel, eller en inhemsk motståndsorganisation. Ja. Och så ska man ha med Viktor i den. Mm. Det känns ju lite otryggt att Viktor ska springa omkring och prata om det. Ja, det gör ju det. Jag får inte heller den bilden att gå ihop. För han pratade ju om precis allting, oavsett om det var sant eller inte. Det jag kan tänka mig är väl att han har ju bra kontakter. Eller han har många kontakter i alla fall, som förmodligen kan vara användbara då. Ja. Och sen kan man väl tänka sig att han kan vara ganska bra på att, om man säger, förställa sig, eller att han kallade sig för Vic Gunnison, han hade något franskt och spanskt alias och så vidare. Det är väl möjligen den biten, men jag skulle ju inte känna mig trygg om jag var del av en komplott, alltså ha någon med i sällskapet. För det är, om det inte hade läckt innan så lärde jag göra det då alltså. Det är frågan hur han gör när han är fokuserad på en uppgift. För vi kan ju se när han är fokuserad på att till exempel förföra någon tjej. Då håller han sig ju ganska konsekvent till en historia och gör det här intrycket han vill göra. Så att det skulle kunna vara så att när Viktor har en uppgift så kommer han att hålla sig till den och sköta sig någorlunda bra och inte prata bredvid mun. Men skulle man sen kunna lita på att han under de 7 år efter mordet som han levde faktiskt skulle hålla tyst om vad han hade gjort? Nej, men precis. Och vi kommer ju till det, men det berättade Anders Leopold om också, att han har ju sagt att han har skjutit Sveriges statsminister vid 2 tillfällen i USA. Och då är det ju frågan, är det bara skitsnack för att han var en del av utredningen? Eller ligger det någonting i det? Det är väldigt svårt att veta med honom. Är det någonting han säger för att imponera på tjejer? Precis, man kan ju fundera på det. För vi kommer ju se att Viktor fortsätter träffa kvinnor i USA när han är där. Absolut, gifta, ogifta, unga, gamla. Det är, ja, urskillningslöst. Ja, och det kommer ju då kanske leda till hans död också. Det kommer ju vara definitivt en faktor i utredningen runt Viktors frånfälle. Absolut, och det återkommer vi ju till senare i historien. Men visst är det så, officiellt så var det ju ett triangeldrama som gick snett, kan man väl säga, i all korthet. Och att Viktor sköts ihjäl av en rival helt enkelt. Så att det är den officiella biten. Sen vad man själv väljer att tro på eller inte tro på, det är upp till var och en. Ja, och sen kan man också fråga sig vilken rival, och det ska vi återkomma till. Absolut, det ska vi göra. Det finns ju i pärmarna då ett antal olika uppslag. Jag vet inte om hur mycket vi ska nämna av dem här, men det kommer ut ganska långt från Viktor ibland. Och till exempel kommer vi att se kristna i Västergötland. Ja, just det. Som blir ett eget spår nästan. Kurder, jag tror det var i Eskilstuna, ja, ja. Som inte verkar ha någonting att göra med någonting egentligen. Nej, precis. Men Palmepolisen åker iväg från Stockholm för att förhöra kurder som de tycker är väldigt skumma. Sen har den här berömda lägenheten in i stan, om Viktor har tillgång till den eller inte. Vi har den mystiska Hasse på regentresor. Absolut. Vi har ett otal kvinnor och Viktors relationer till dem då. Folket i kyrkan, han från Röda Korset. Precis. Så att det finns en del att prata om. Verkligen. Framöver. Och några av dem har vi nämnt, några av dem kommer vi att nämna. Vi har pratat om Lena A bland annat, känd sångerska. Som jag förstår det var relationen
med Viktor inte speciellt lång, alltså en kärleksrelation, men däremot så höll de ju kontakten under en längre tid, om jag förstått det rätt. Har du någon, ja, har det, du någon koll på det? Ja, det är precis det intryck jag har fått. Absolut. Hon har ju också blivit tillfrågad om en intervju. Hon bodde vid tillfället, jag frågade henne i USA, men det finns ju Skype och det finns telefoner och liknande. Men jag fick inget svar där, utan hon tycker väl att hon har pratat färdigt om det, misstänker jag. Ja, det kan jag tänka mig. Jag tror ju att många som har haft med Viktor att göra förbannar att de hade det faktiskt, med tanke på att det fortfarande är folk som söker dem 32 år senare. Jag får en annan förståelse för Anna Hage, även om hon inte har i det här spåret att göra, men just det här att känna sig jagad av press, av privatspanare, säkert av palmutredare också. Absolut. Och då har ju Viktor Gunnarssons vänner och bekanta har ju blivit indragna i det oförskyllt. De har ju inte själv någonting med saken att göra. Nej. Så att jag tror att många kan känna sig lite irriterade över dagen de mötte Viktor. Ja, att det ska komma tillbaka och stressa dem 32 år efteråt. Kommer bita dem i nacken igen, ja. Det är ju intressant hur att folk inte ger sig, eller vad man ska säga. Alltså, nu, jag är inte bättre själv, vi har sökt både Anna Hage som sagt och Lena A och familjen då till Viktor Gunnarsson, men det finns ju uppenbarligen en fascination fortfarande för det som hände kring Palmemordet och runt spåret Viktor G då ju. Ja, och även om man är helt ointresserad av Viktor Gunnarsson som gärningsman och för honom, så tycker jag ändå de här förhören är intressanta, för att visa vad faktiskt Palmeutredningen sysslade med i ett otroligt tidigt kritiskt skede. Här är ju ingen som springer och jagar kurder förutom i Eskilstuna, men utan det här är vad folk lägger tid på under de första kritiska veckorna. Absolut. Det blir ju som en verkligen, som du säger, en inblick i hur de jobbade, och ja, jag vet inte, så här med facit i hand någorlunda så tror jag man har krutit på fel ställe, eller i alla fall att man gick in väldigt djupt för just Viktor Gunnarsson, framförallt då vår käre Börje Wingren som ju alltid varit övertygad om att Gunnarsson är den skyldige. Ja, Börje var ju väldigt övertygad. Mm. Jag tycker det är intressant att se när andra poliser kommer in, som man senare ser i andra sammanhang, men att de dyker upp på affären, som Erik Skoglund då, som senare dyker upp i Skandiamannen och Turen i scen, inte minst. Ja, precis. Han är ju för folk i ropet när vi spelar in det här den 1 mars 2018, så att ja, han var ju i ropet nu för att han skulle ha lockat med 50 miljoner för att missbrukare skulle vittna mot Christer Pettersson, om jag inte minns fel. Just det, du kanske kan nämna lite om Uppdrag granskning som precis gick 6 avsnitt inför 32-årsdagen. Och först var jag lite orolig att de, eller inte orolig, men jag kände att okej, det här är gammal skåpmat. Den gamla nyheten. Men vinkeln just att de var så jätteskeptiska mot Turen i scens utredning av Christer Pettersson var intressant. Men sen kom det faktiskt fram nya uppgifter i slutet av avsnitten. Och det jag reagerade speciellt på var uppgiften om att flygledaren, som vi pratade om i grandavsnitten, att han hade varit med på en årsdag vid mordplatsen och pekat ut för Palmeutredningen 3 personer som han tyckte liknade gärningsmannen. Och de här personerna var givetvis inte gärningsmannen. Men de 3 personerna hade inte minsta likhet med Christer Pettersson, vilket då försvagar flygledarens utpekande, som ju var ett av de allra bästa utpekandena. Absolut. Och dessutom kom det fram då att Palmeutredningen hade förhört Turen Essén om hans förhörsmetoder så sent som 2014. Och det var helt nytt för mig. Ja, och Turen Essén hade ju god hand med buset enligt honom själv, och var en ungefär som Börje Wingren brukar säga, en ärlig och schysst polis liksom. Men båda två har ju varit, som du säger, under utredning för sina metoder, så att man kanske inte ska tro allt för mycket på vad de själva säger där. Nej, jag ska ju prata väldigt, väldigt mycket om Turen i scen när vi kommer till Christer Pettersson spåret. Han kommer, ja, just nu planerar jag börja spåret med just de här 43 förhören med Sigge Sedigen, för de är ganska illustrativa för hur det ser ut i Christer spåret. Absolut, absolut.
Men jag tror den största saken som uppdraggranskningen gjorde var att gjorde att folk som inte är superintresserade av Palmemordet fick upp ögonen för det här var ju konstigt. Ja, men absolut. Och det är ju, det behövs ju en spark i baken på Palmeutredningen för att det ska hända lite, min åsikt i alla fall. Som sagt, det behöver inte vara poddens åsikt, det är bara min åsikt, men jag tror att man behöver det mediatrycket för att skapa en opinion och se till att det faktiskt att det händer någonting. Och jag tror att uppdraggranskningen gjorde en bra grej där helt enkelt. Jag var också lite bekymrad över att man hade hastat ihop någonting till årsdagen och att det inte skulle ge så mycket nytt. Men nej, jag blev positivt överraskad, så är det. Jag trodde Anna Hages bok skulle vara den stora nyheten för i år faktiskt. Ja, absolut. Det fanns ju ett kapitel för er som lyssnade på min recension av boken. Jag var ju kanske inte jätteimponerad av boken som sådan, men det fanns ett kapitel där en mystisk man med militär uniform och medaljer, om jag inte minns fel, dök upp på ett café och ville prata med Anna Hage. Och det fanns ju en liten tanke hos mig efter jag läst boken att man kanske hade någonting nytt kring detta då. Någon som hade hört av sig till redaktionen, någon som hade tipsat. Men så var det ju inte. Utan det var Ture Nässén som hade varit i farten där med sina 50 miljoner. Ja. Någonting annat som kom fram nu på årsdagen. Nu, jag försöker inte ha med så här nyheter i podden, men det här kändes som att det var så mycket så vi måste prata om det. Just för att man vet inte vad nyheterna är värda, så att det är bättre att vänta och se vad som faller ut av dem. Men att förundersökningsledaren Christer Petersson, åklagaren, har gjort en del uttalanden nu som var anmärkningsvärda, tycker jag. Dels att han fullständigt inte ägnar, han och Palmegruppen ägnar ingen tid alls åt att utreda Christer Petersson längre. Det är helt ointressant för dem. Men att de har massor att göra, de följer en massa spår, och att han, Christer Petersson, har sagt att han tror att Palmemordet kommer att lösas inom 1-2 år. Det är ju fantastiskt i så fall, om man skulle nå vägs ände på det positiva sättet, att man äntligen fick någon form av lösning på det. Sen är det ju frågan om det är en lösning som alla kommer att tro på och acceptera, men om man i alla fall kunde få någon form av avslut så hade det varit fantastiskt. Och om en förundersökningsledare eller går ut och säger det, så får man ju hoppas att det finns substans i det. Ja, det för ju mina tankar till det berömda uttalandet från 1994 när Palmemordet skulle vara löst inom 6 månader. Ja, men precis. Och det, enligt min uppfattning, hade det att göra då med ett falskt vittne, med Alf L då, som vi har pratat om i Misstänkta vittnen. Får jag hoppas att det är någonting bättre den här gången. Absolut, absolut. Om jag ska spekulera helt vilt, så har jag ju tänkt på det här med KG och Barlings ryska knarkspår, som jag har ju tagit upp väldigt lite i podden. Men det kom ju fram då ganska nyligen. Och sen skulle Dag Andersson och Palmegruppen uttala sig om det, men Dag Andersson gick i pension och vi har inte hört någonting. Nej, precis. Det är ett och spår så kommer som det här. Ja. Precis. Nej, det är ju någonting som man är väldigt nyfiken på, det måste jag säga. Jag har inte speciellt inläst på Kegu och Berling där, vilken, vad ska vi säga, trovärdighet och så de har, men det låter ju intressant, och vad jag förstod så kände väl de sig hindrade att uttala sig på grund av tystnadsplikten då. Så vi får väl se om man på något sätt kan, om det kan komma fram någonting där. Deras uppgift, det de sa var att de var bundna av tystnadsplikt och därför har de varit tysta deras år. Men nu hade den tystnadsplikten, var de inte bundna av den längre, så nu kunde de prata om det. Jag tror många privatspanare kanske betraktade hela med misstänksamhet då, på grund av att Kegel och Berling var ju oerhört involverade i PKK-spåret. Precis. Tillsammans med Hans Holmér och senare Ebbe Karlsson. Nej, det är intressant att det fortfarande dyker upp saker efter så lång tid. Det är det. Men det enda vi kan säga med säkerhet är att Viktor Gunnarsson kommer ju aldrig dyka upp i de här spåren igen. Han är ju, det tror jag nog att det spåret, lika väl som personen, är död och begraven. Ja, jag tror väl inte det är helt död och begravet, men däremot är det nog färdigutrett. Det är ju nog oerhört svårt att få fram någon
någon ny information i fallet Viktor Gunnarsson. Absolut. För till skillnad från många andra spår har ju faktiskt Palmegruppen gått på djupet i fallet Viktor Gunnarsson. Så är det. Och lagt oerhörda utredningsresurser. Jag tänkte att vi pratade ju lite om Viktor Gunnarssons umgänge och hans tid i Blekinge och sådär. Jag har inte hunnit gå igenom alla pärmarna på samma sätt som du, i och med att jag har ett vanligt jobb också, så att har du hittat några förhör med, jag vet att det fanns förhör med hans Viktor Gunnarssons pappa, men i övrigt har du hittat några förhör med folk som han kände nere i Blekinge? Ja, några få. Några få. Speciellt en som senare är i Stockholm också, men som kände honom därifrån och så. Kan det möjligen vara personen som sa att han hade en revolver? Eller som sa att Viktor Gunnarsson berättat om en revolver? Ja. Ja, precis. Yes. Ja. Det ska ju finnas en, jag tror vi nämnde det, det ska finnas en bild i utredningen där Viktor Gunnarsson står och skjuter med en revolver, förmodligen en 357 Magnum, på en skjutbana i USA. Jag kommer inte ihåg exakt vilket ställe det var, men Anders Leopold berättade om detta. Det fotot ville givetvis Börje Wingren kopiera när han snodde med sig resten av utredningen. Men då stod det inte att hitta av någon konstig anledning. Om det sen är en slump eller om det är någon som tycker att man inte behövde se det, det lägger ingen värdering i. Men det påstås i alla fall att det funnits ett foto där Viktor Gunnarsson vapentränar på en skjutbana i USA. Och man vet inte när det var taget. Nej, inte mer än att det var före mordet. Det var före mordet? Det är före mordet. Och det är när han har varit på någon resa. Jag kan ju tänka mig att efter att han har bott några år i North Carolina så har, har han varit på skjutbana där. Nej, precis. Nej, som jag förstod det från Anders Leopold så var det här före mordet. Och annars hade du haft väldigt lite med utredningen att göra. För det som du säger, amerikanare och vapen är ju ganska tätt förknippade. Speciellt i North Carolina. Absolut, absolut. Men som jag förstod det bara här innan på någon resa då. Det är svårt att få fram några mer uppgifter om det. Men är det någon som känner till de här grejerna så är det ju bara att skriva till oss. För det är ju väldigt intressant givetvis om det skulle vara så att Viktor Gunnarsson vapentränade innan mordet. Varför han gjorde det och vad han skulle med kunskaperna till helt enkelt. Och vi har bekräftelse från Palmegruppen själva, eller att Börje Wingren faktiskt olovligen kopierade de här pärmarna. Mm. Och att de valde att inte driva någon process mot honom. Nej, och det är ju lite märkligt för att jag vet inte, det borde ju vara tjänstefel, brott mot tystnadsplikt och liknande. Jag vet faktiskt inte varför man inte drev en process om det, för att det här var ju hemligstämplat material, helt enkelt, i mångt och mycket, eller icke-offentligt material i alla fall. Det var ju under förundersökningssekretess. Precis, så att man precis. Är brutit förundersökningssekretessen, vilket tror det var ett rätt allvarligt förseelse för en polisman. Och dessutom så har han ju då vidarebefordrat det här i samband med att han skrev sin bok till en journalist som då jobbade på Kvällsposten eller Expressen, vill jag menas, det vill säga Anders Leopold. Just det. Och det borde ju också vara ett brott mot sekretessen där ju. Precis, och vi kollade upp det här just för att vi vill vara säkra på att vi inte begick någon brott. Nej, och så här kom jag fram till då när jag tyckte att vi kunde ta del av det materialet. För att mycket av materialet i pärmarna har legat till grund för två böcker. Och dessa böcker går att ladda ner eller köpa fortfarande. I och med det så har ju materialet offentliggjorts en gång tidigare. Och det vi gör blir ju i princip att recitera de uppgifterna, även om vi nu råkar sitta på källmaterialet. Så att jag har kommit fram till att vi inte gör något fel i det här, i och med att uppgifterna ändå varit ute. Det hade varit en annan sak om de här 15 pärmarna innehåller saker som aldrig förekommit i en bok eller i samtal med Leopold eller liknande. Så att som jag förstår det och som jag fått indikationer från Palmeutredningen också, så ska det inte vara några problem. Just det, och du har varit i kontakt med dem. Ja, Karin Johansson tror jag hon heter, som är någon form av sekreterare eller liknande där, som har koll på det här med sekretessen. Och som jag förstod det från henne så släpper hon numera en del av dokumenten om Viktor Gunnarsson, men i maskad form.
just för att de har varit ute i offentligheten, även om vägen till offentligheten inte var den de hade hoppats på. Men någonting jag funderar på när vi sitter och läser förhör och liknande, även om vi har original eller originalkopior, om man nu kan säga så, så är det namn som saknas ibland, det är platser som inte finns med, det är bara understreck. Och jag kan inte för mitt liv begripa varför. Jag tänker att det enda anledningen är att man inte hör vad som sägs just där. Wingren och Gunnarsson pratar i mun på varandra. Men ja, just det. Det blir ofta att man får lägga in Anna Censur kom till censur. Ja, för Börje Wingren borde ju haft tillgång till de osensurerade handlingarna. Precis, det borde inte finnas någon censur där. Och det här är ju gjort i direkt i utskriften. Man ser ju att det är under, man har bara gjort understreck helt enkelt där namnet skulle vara. Så att det måste ju ha varit ett beslut som togs väldigt tidigt i så fall att maska de här namnen då. Och märkligt. Mycket märkligt. Jag kan inte begripa det. Är det någon som har koll på varför man gör så här i ett så tidigt skede då? Så som sagt, återigen, hör av er. Podden görs med hjälp av er lyssnare, som vi brukar säga. Så att, men jag kan inte begripa det. Och det innebär ju att originalhandlingarna borde ha de här namnen utelämnade, vilket borde försvåra utredningsarbetet, kan man tycka. Ja, det låter ju jättebesvärligt. Absolut, absolut. Men det finns säkert en poäng i det. Alternativet är väl att Wingren har kopierat handlingar där namnen strukits i efterhand, jag vet inte, för att inte röja identiteten på källor och liknande. Ja, det kan vara något sånt också. Så skulle det kunna vara. Men märkligt är det. Och något irriterande när man sitter och läser igenom det. Ja. Onekligen. Nej, jag har ju fortfarande inte gått till botten med pärmarna, utan det finns fortfarande saker att upptäcka i dem. Så att det... Absolut. Och tänker du då att Anders Legopold upptäcker fortfarande nya saker efter, jag vet inte hur många år med pärmarna. Nu har ju han ett större material som sagt, men i alla fall. Och någonting som jag tyckte lät väldigt intressant är att det finns ljudband, alltså vanliga kassettband med förhören, de förhören vi har spelat in, finns på ljudband, och som jag förstår det så har Anders Leopold tillgång till dessa. Oh. Och det hade ju varit fantastiskt kul att åtminstone lyssna på och få en bild av hur det verkligen lät inne i förhörsrummet, även om du och jag gör vårt bästa för att återskapa det. Så... Ja, det blir ju aldrig som verkligheten. Nej, men så är det ju. Sen är det väl oklart då vilka etiska och lagliga regler som gäller för att spela upp sånt här i poddar och liknande, men det ska i alla fall finnas, så vitt jag förstod, från Anders Leopold. Det låter ju märkligt, för då skulle Börje Wingren haft tid att kopiera de här banden också. Mm. Det låter märkligt, jag håller med. Och det tar ju tid. Det tar tid. Jag vet inte, möjligen att man tog det som ansågs viktigast. Jag vet inte i vilken, alltså det är ju inte alla förhör givetvis, så det är inte hela monsterförhöret eller maratonförhöret, det kan jag inte tänka mig, men det hade ju varit kul att höra hans röst. Från början så pratade han ju ganska likt hur jag pratade, någon form av Blekinge-dialekt. Och sen när han kom upp till Stockholm så försökte han prata rikssvenska eller stockholmska, gärna med lite amerikansk brytning och sådär. Men det hade varit väldigt kul att höra honom i en så avklädd situation, så att säga, som ett förhör. Men vi har ju väldigt få smakprov på Viktors röst egentligen. Det fanns ett klipp, jag kommer inte ihåg vad jag hörde det nu, men där han medverkade i Radio Stockholm, hette det väl på den tiden, och pratade om att han var oskyldig och att det pågår en häxprocess mot honom mer eller mindre då. Det är det där, jag hade ingenting med saken att göra. Precis. Och där har man ju liksom, jag har försökt få tag på hela klippet, jag har hört bara en kort del av det i en dokumentär eller liknande, men jag har inte fått svar. Tyvärr är det så att ofta när man hör med folk om de kan hjälpa en att få ut klipp eller om de vill ställa upp på intervjuer, så blir det inget svar. Och jag hade kunnat ta ett nej på ett helt annat sätt, då vet man att de inte är intresserade. Men nej, det är lite besvärligt. Ja. Det kan jag tänka mig. Är det någonting annat vi borde prata om när vi sitter här och vi inte har 60 mil mellan oss?
Ingenting som jag kommer på så, men att det blir givetvis intressant att följa resten av Viktor Gunnarssons liv och senare död. För att det var ju en person som det alltid hände saker och ting kring, minst sagt. Och det kommer ni märka också i senare avsnitt. Ja, vi ska även ta och titta på Börje Wingren och anklagelserna mot honom då, och följa det lite grann. Vi ska absolut titta på, ja, vad händer när Viktor Gunnarsson får tag på en penna. Vi kommer att titta på massor av brev som anses vara skrivna av Viktor Gunnarsson. Och sen har vi Viktors dokument som blev refuserat, det berömda manifestet där Viktor uttrycker sina innersta tankar till förlagens förskräckelse, så att de fick fixa fram en spökskrivare som faktiskt kunde skriva en bok. Ja, det stämmer. Hans egna bok är skriven med en professionell författare. Ja, just för att få lite struktur i det. Jag och Palmemordet, som vi har citerat flera gånger. Det stämmer. Men det finns då råtext skriven av Viktor själv, som jag tror är tillräckligt intressant för att ägna ett avsnitt åt i alla fall. Absolut. Och om jag inte minns fel i hastigheten, så ska den finnas på leopoldreport.com, som är Anders Leopolds hemsida om Palmemordet. Ja, Leopold Report är en sida med mycket information på, och det är värt att gräva runt där lite, för man hittar mycket saker där. Absolut. Vi får ju betänka att även om Anders Leopold nu är väldigt inkörd på Viktor Gunnarssons spåret, så jobbade han ju som journalist med väldigt bred inställning till Palmemordet. Och det är ju inte bara Viktor Gunnarssons liv och levande som det står om där, utan om en hel del annat också. Låt inte avskräckas av något, vad ska vi kalla det, något ålderdomliga layouten, utan texten som finns där är faktiskt väldigt vettig, måste jag säga. Ja, jag har ju använt den sidan som källa för flera saker, bland annat för Israel-Mellanöstern-avsnitten var inne med. Så, och det kommer jag göra igen. Den kommer att vara väldigt intressant när vi kommer till Sydafrika och CIA. Men då tycker jag vi kör en utmaning till lyssnarna här då. Att om ni hittar manifestet, den som först klarar av att läsa igenom hela manifestet utan att ge upp, tycker jag är värd ett extra omnämnande i podden, för det är ett vansinnigt rörigt dokument. Det är ganska rörigt, ja. Ja, och med många hopp mellan både i tid och rum, så att säga. Och allting från, ja, som du säger, hans innersta känslor till vad han gjorde eller inte gjorde runt mordtillfället. Jag fick dela upp den där läsningen på ett antal dagar för att få någon struktur i det överhuvudtaget. Ja, jag vill gärna att ni, om ni tittar i manifestet, så i YouTube-kommentarerna till det här avsnittet, så lämna sidreferens och ett kort, ett favoritcitat helt enkelt från Viktor Gunnarssons manifest. Vad är det intressantaste citatet ni kan hitta i manifestet, och vilken sida är det på? Mycket bra idé. Mycket bra idé. Och jag sitter för närvarande och gör research om det vi pratade om, just Börje Wingrens upprättelse då. Han blev ju ganska hårt åtgången av vissa tidningar och av bröderna Putiainen inuti labyrinten. Ja. Och förhoppningsvis ska det ju leda fram till att vi kan köra ut ett avsnitt om det också, för att Wingren var kanske inte guds gåva till polisutredningar alla gånger, men han har fått väldigt mycket skit. Ja. Och en del av det kommer visa sig är både olagligt och oförtjänt. Så att det kan bli spännande också. Ja, det ser jag fram emot. Ja, tack för att du har vågat dig hit i huvudstaden. Ja, tack själv. Nästa vecka är podden Palmemordet tillbaka med ett vanligt avsnitt. Palmemordet finns på facebook.com/palmemordet samt på YouTube. Bara sök på Palmemordet. Det här avsnittet gjordes av Dan Hörning och mig, Tobias Henriksson, på PRS Media. För mer information om mig och företaget, gå in på facebook.com/prsmedia.se. Man hittar Palmes mördare om man följer PKK-spåret till botten. För att ända sedan Julius Caesars tid har det aldrig hört talas om ett mord på en framstående politiker som inte har politiska skäl. Polisens och åklagarens teori var att han ensam hade skjutit Olof Palme. Och det ledde också till rättegång, men han frikändes i hovrätten.